Ska du gå dit upp sen eller? Jag ska öka. Ja, akta bålgetingen bara. Va? Ja, det var en bålgeting. Jag kastade ciggen åt helvete och sen hämtade jag vatten och sköljde över. Men den är säkert borta nu, förhoppningsvis. Alltså. Det var ju för fan så här. Så nu syns det bättre. Nej. Nu har jag en jävla regnbåge i skärmen. Så. Hejsan allihopa och välkomna tillbaka till en ny video. Idag så tänkte jag, eller jag sitter själv. Men jag och Jesper är inte här utan jag vill göra en video själv. Och då tänkte jag göra en Get Right With Me. Och så kommer jag prata lite samtidigt. Jag ska inte göra mig fin till något. Men jag kände bara för att sminka mig och då tänkte jag bara why not film this shit. Ja. Jag kommer ju göra liksom ögonskuggan först. För att... ja, borsten är borta. Jag hittade inte ögonbryns... Nej. Jag hittade inte ögonskuggsborsten. Fuck my life. Ja. Så det blir ju ingen... Ögonskugga. Esh, fuck it. Det går alltid att göra med händerna, jag har ingen spegel. Får använda den här spegeln. Because my spegel is in the apartment. Men, ja. Hur mår alla då? Nej. Det kommer hända lite mycket på vår kanal, bland annat jag som fyller 18 2 juli, alltså nästa måndag, det är söndag idag. Så nästa måndag så fyller jag 18 och då kommer det, jag kommer inte sätta någon 18 plus på den videon, jag kommer dricka alkohol, ja. Ska försöka att inte bli full. Jag blir jättelätt full eftersom att jag aldrig har druckit i hela mitt liv typ. Så det blir väl lite sådär. Kan ni vara tysta? Hundar? Hundar! Kan ni vara tysta? Så vi får se vad som händer. Men anledningen till att jag inte kommer sätta 18 plus är för att det ändå kommer vara minderåriga där. Jesper till exempel, han är 16, han är mindreårig, Nia är 14, hon är mindreårig, sen kommer mina kusiner, Elin kanske kommer, och hon är 12 så hon är mindreårig, sen kommer mina andra kusiner som är 1 och 8 tror jag. Jag har inte träffat, den släkt som kommer har inte jag träffat på jättelänge. Farmor och farfar är de enda i släkten som jag har träffat och självklart mormor och sådana. Morfar har jag inte träffat på typ 10 år. Nej men. Jag har inte träffat någon på ett bra många år. Just det, jag ska ju fortfarande ha spegeln. Så det kommer bli lite sådär bara, hej. Hur mår ni? Så ja, just det, jag kanske ska förklara. Den här kommer från Nudes, tror jag den heter. Ja, Maybelline New York är märket, så den är snart slut, eller slut och slut, men den är lite fladdig. Den här primern är också Maybelline New York och den kommer från ingen aning. Men ja, den luktar i alla fall jättegott och jag älskar den här. Jag tar lite överallt, okej, jag bryr mig inte om vart det egentligen ska vara, men jag vill att mitt ansikte ska lukta gott. Nej, jag skojar. Nej, men jag gillar bara primer, okej? Det är fan det bästa, Sofie. Och då brukar jag bara liksom ta händerna. Jag är lite skitig, så... Det finns tvättmaskin. Men ja, så jag fyller i alla fall 18 om mindre än en vecka tänkte jag säga, det gör jag inte alls.
Imorgon är exakt en vecka kvar tills jag fyller år. Så om ni vill säga happy birthday så varsågod. Så det kommer bli lite alkohol då. Och jag kommer självklart vlogga. För att ni ska kunna se det och även för att ha som ett minne. Alla säger bara, jag längtar till att fylla 18. Alltså, ärligt talat så gör inte jag det. Jag har aldrig sett fram emot att fylla 18. Och kommer aldrig att göra. Anledningen till, alltså alla tänker bara liksom på alkohol och köpa cigg och köpa snus och allt sånt där. Men nej, jag har aldrig längtat till att fylla 18. För man får mycket mer ansvar, man måste göra mycket mer grejer, man måste bli vuxen i sättet. Allt sånt där. Och alltså nej, det är inte mitt favoritår. Jag vet att Jesper snackar mycket om att bara, fy fan jag längtar till att bli 18. Men jag tror inte, alltså, jag tror inte många längtar till att bli 18. Eller, alla längtar väl till att bli 18. Men när det året väl kommer så längtar man faktiskt inte. Jag vet inte hur andra känner. Men alltså det är liksom, alltså jag är 18. Om en vecka och en dag, klockan 19.54, är jag 18 år. Exakt 18. Och fine, det ska väl bli kul att liksom kunna träffa alla igen och det. Men det är inte meningen att en fest eller ett födelsedag ska få hela släkten att bli reunited. Och jag tycker det är bara lite töntigt faktiskt. För vi ska ju ha ett spel bland annat. Där man ska dricka. Det heter Drinking Decision Maker. Och det är ju lite så här att dricka. Och allting sånt där. Så jag har aldrig, alltså, så det kommer väl vara lite kul så här att kunna ha lite festligt. Men det som är så tråkigt är att ingen i min ålder. Det kan vara anledningen till varför jag inte längtar tills jag blir 18. För ingen är i min ålder här där jag bor. Och jag har inga vänner i min ålder. Alla vänner som jag har i min ålder, de bor liksom i Stockholm. Men sen när jag bytte skola i Stockholm till en annan kommun. Så fick jag gå om sjuan. Och då blir det ju att jag hänger med 01-or. Alltså det är inget fel att liksom hänga med 01. Liksom, de är för fan nästan mer mogna 00-or. Men ändå, jag tycker det är lite sådär bara jura. Men det är ändå liksom konstigt på något sätt. Jag vet, alltså ni kanske blir fett confused nu. Jag är all confused. Så jag vet inte. Men att gå om en klass är fan inte kul. Jag har ju gått om, man kan säga, två klasser. Jag ska ju egentligen gå i andra ring. Men jag börjar första ring nu. Till våren, eller till hösten. 16 augusti tror jag vi börjar. Och då är det som att börja om på nytt. Typ ingen är i min ålder. Det finns liksom, alltså jag vet inte. Det är så complicated. Så det inte är sant. Så jag tycker väl det är lite sådär tråkigt att jag inte kan kunna liksom, att jag måste typ gå på krogen med min mamma. Det är inget fel att gå på krogen med min mamma då, men för jag och mamma har ju alltid haft bra kontakt och liksom har kul tillsammans och allting sånt där, som att vi är typ bästa kompisar. Nej, men jag tycker det ändå är lite tråkigt att jag inte kan liksom ha en girls night out typ. Så jag hade hoppats på att jag kunde börja på komvux. Så att de är ju liksom i min ålder. Men det är 20 års gräns på komvux. Så att det var lite tråkigt. Men alltså det är sånt som händer. Och allting liksom. Det finns ju liksom. Ja, jag vet inte riktigt hur jag ska förklara hur jag känner. Jag känner bara att fylla 18 är meningslöst. För jag kan ändå inte göra någonting som annat folk inte kan göra.
jag kan liksom gå på krogen, jag kan gå till ICA och köpa en cider eller cig eller någonting. Mina kompisar kan inte det, för de är minderåriga. De är liksom mellan typ 14 och 17. Så det är lite så här sad life, men ändå. Det blir ju bara kalabalik, rent ut sagt. Så det är väl lite så där meningslöst, men det ska ändå samtidigt bli kul. Jag säger liksom ingenting om att det kommer att bli skittråkigt att fylla 18, utan det kommer liksom bli kul. Men jag känner ändå att jag vill kunna vara, jag tar den här eftersom jag inte hittar den andra borsten. Men det är absolut, oj, det är absolut inget liksom konstigt. Men jag ska ju kunna leva mitt liv precis som alla andra. Om ni förstår vad jag menar. Så det är därför jag inte längtar till att fylla 18. För jag har ingen kompis som är lika gammal som jag. Som typ. Eller jag har ju kompisar som är lika gamla som jag. Men som sagt, de bor ju i Stockholm. Så det blir inte liksom lika kul. Det är inte meningen att jag ska kunna behöva åka till Stockholm varje, eller var, typ var tredje fredag för att gå på krogen. Eller att de ska behöva åka hit för att gå på krogen med mig. Eller ha en girls night out eller whatever. Så det blir ju lite sådär bara, ju, vad fuck ska vi göra liksom? För jag tycker det är jättetråkigt ibland att behöva känna så. Men shit happens and you gotta live with your shit.